Till sist kommer man att inse att folkets välstånd offras på den falska solidaritetens altare. En känd socialdemokrat frågade Torsten Notin i augusti 1954: hur tänker du rösta i höst, Torsten Notin? Jag tänker inte rösta alls. Varför då? Jag kan inte rösta mot det enda parti jag någonsin tillhört och i vars samtliga minoritetsregeringar jag varit med. Men jag kan ej med min röst stödja partiets nuvarande ledning. Den frågande: att du inte gillar regeringen förstår jag. Det är många som har samma mening. Men du kan väl inte svika dina gamla ideal? Nej, det kan jag ej. Och därför kan jag ej med min röst stödja dem som gör. Jag har också lämnat partiet. Torsten Notin, han förstod att det här var korrumperat bortom räddning. Och dagen till ära ska vi hålla en ekonomisk andakt, gudstjänst, och prata om lösningar som alla tycker är så viktiga att ta upp. Och därför har jag tagit med mig en liten junior här bredvid som sitter och stakar sig på läsningen, och han ska nu försöka läsa ett litet stycke utan att flina och garva. Ja, okej, Fredrik, kör. En hel generation håller på att förlora sin framtid om inte det här upphör ganska omgående. Det låter dramatiskt värre och är ju faktiskt sant eftersom detta system är nu slut. Men det vill inte till clownerna säga rakt ut. Nej. Och det där var en saxning ur Svenska Dagbladet, fast inte det med clownerna, det var ett litet tillägg av undertecknad. Och ja, Fredrik, hur känns det nu att vara på den här förlorande generationens sida? Ja, det är ju jobbigt. Veckans understatement, ja, kanske. Faktiskt, det är... Det ser lovande ut, eller hur? Nej, det gör tyvärr inte det. Nej. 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 Och då sitter folk och gapar och skriker att nu måste vi ha lösningar, nu måste ha lösningar. Och då har jag sagt det vid ett antal tillfällen nu, att det finns bara en lösning på det. Jag skojar ju inte ens när jag säger att det bara finns en lösning. Det finns bara en lösning, och det är den lösningen som kommer, alltså att säga, ske och bli i anspråktagen. Och det är av det enkla skälet att det finns faktiskt inga andra vägar att gå om inte samhället ska upplösas helt. Och vad är då den här lösningen, kan man fråga sig? Jo, faktiskt så har vi då den, ja, så att säga, svenskbelönade ekonomen Paul Krugman, ja, eller Krugman då, som är försedd med Nobelpris för att få sin större trovärdighet, va. Han kom på en jävla fin grej när det var första landet det sket sig big time i, det var Japan. Och där gjorde man så att helt enkelt att centralbanken började köpa upp finansiella tillgångar. Och ja, det kan man säga så här, att det är vad jag sagt nu, att det är vad som måste ske. Och det kommer att ske. Det vill säga, centralbanken kommer köpa allt mer finansiella tillgångar ifrån marknaderna. Och till slut så blir det som i Japan. Då äger i princip centralbanken hela det japanska aktiebeståndet och obligationsbeståndet. Och då kan man väl säga så här, när i Svenska Dagbladet då nu Lars Calmfors och de här sitter och berättar hur det här måste lösas, så att man i princip måste det vara så att alla de här jobben som kommer gå förlorade på grund av coronan då, som inte alls är någon orsak till det här, utan det är bara någonting man har klätt på som, så att säga, det ska vara orsaken. Det är inte orsaken, det var skuldmättad redan innan den här dök upp. Och det är, så att säga, den får utgöra skäl då, eller få skulden för det här nu, för det går inte att förklara att vi har blivit blåsta hela vägen. Och hur som helst, Calmfors, han tycker då att ja, det är lika bra att staten betalar all lön till alla företag som behöver stöd, va, i princip, för att det här ska rädda sig överhuvudtaget. Då kommer vi in på en liten annan fråga så här, och som då på, ja, tidigare har jag sagt då att det ska bli så här, då börjar folk skrika kommunist, kommunist, va. Nu var det så här, för det första, att kommunismen var någonting som var skapat av Karl Marx, va. Han fick betalt av några för att författa de här historierna, och han glömde också den här delen med pengarna, vad de ställer till med när de är försedda med räntor och såna här grejer för sin existens. Och i det sammanhanget så kan man säga så här, det kan bara sluta så här då också, faktiskt. Och egentligen är kommunismen bara en omvänd pryl. Det är samma sak, det är samma grundläggande tema som den här kapitalismen. Det som händer nu i kapitalismen, det är ju att
nu får staten gå in. Nu har de sugit ur så mycket så det allmänna räcker inte längre för att hantera de finansiella kostnaderna. Då måste staten gå in. Men då kommer vi in på en liten detalj. Vad ska vi göra då när man säger så här då från lösningsorienterade professorers sida att vi måste skjuta in kapital i bankernas balansräkningar. Det är ju en liten intressant grej. För om staten skjuter in kapital i balansräkningarna på företagen, då får man väl finna sig som företagare att tappa en bit av ägandet om man uttrycker sig lite hovsamt då. Så det är ju ett förstatligande vi pratar om där. Antingen man gör det på det ena eller andra sättet, men det handlar ju om så att säga att rädda funktionerna och strukturerna i samhället. Och så kan man väl säga så här då. Och de företag som måste prioriteras är alltså inte eventbyråer där man gör grafisk design. Nej. Maten på bordet känns prioriterat. Ja, det känns mer prioriterat. Exakt. Säger Fredrik som är grafisk designstudent. Exakt. Ja, så han tycker att till och med där va. Så, men hur som helst då så får man väl tänka sig att maten på bordet är ett ganska hög prior, så att de samhällsbärande infrastrukturfunktionerna bör väl kanske prioriteras också. Och ja, det här kommer att ta den väg det ska, helt säkert. Och dräneringen av det här, den sitter i kostnaden för närvaron av betalningsmedel i form av ränta. Och det är inte heller så mycket att diskutera om. Och det här måste upphöra. Centralbanken måste sättas under, den kan inte vara politiskt fristående som det så vackert heter nu i valutaregimen, det går alltså inte. Den måste vara under politisk och öppen transparent kontroll av befolkningen. Och vi kan väl säga så här att om det här förstatligas den ena eller andra vägen, det är ju liksom helt ointressant. Om de vill lämna ifrån sig aktierna för att få så att säga, tillskott i balansräkningarna, ja, vill de det inte så lär de ju sitta var de sitter va. Och jag tycker det är lite klämmigt ändå Fredrik, din unga käcka generation. Alltså, så jag tycker ni skulle vara lite mer rappa och säga så här, vi är kapitalister så där som ni står och skränar om. Oh, annars, det är mycket fram och tillbaka där tycker man. De nu tycker jag ändå de måste vara lite ståndaktiga här va. Nu när det liksom är barska tider kan man ju tycka då att ja, men då ska vi stå upp och vara kapitalister då. Jag har varit rätt kapitalistisk själv kan jag ju tillägga för de som inte visste det. Och då kan man ju tycka att vi måste hålla grundstumt här nu. Det får gå åt helvete helt enkelt. Vi håller fast i vår kapitalism va. Och det här inledande exemplet då med Notin va. Han övergav då så där, han var väl ståndaktig på sitt sätt, men det var ju liksom ingen hedersman. Han var barn av sin tid va. Och rätt så korrumperad skulle man väl lätt kunna säga med i frågan om till exempel skapandet av underrättelsetjänster och de här historierna med Hybe och Keynes och så att säga. Det var Hollhocks business redan då med Gustav den femte va, på den tiden. Så det var, allt var i full svang. Och det här är ju som sagt, det är ju lång tid sedan. Alltså där. Men lösningen är alltså att så att säga, man förstatligar de här bolagen på ett eller annat sätt. Och om det kommer att ske genom att man tillskjuter kapital i balansräkningarna mot en ägarandel, eller om man bara roffar åt sig skiten på en gång va? Så det är i alla fall dit det kommer gå, för företagen bär sig inte så enkelt är det. Samhället har alltså inte råd med att allt det här bara läggs ner va? Det blir enorma kostnader och lidande för den sakens skull. Men det är ju bara skuldsedlar kvar. Ja, precis, så är det alltså. Det är räntebelastade skuldsedlar kvar i alla väder. Och det är många nu som tycker att vi måste ju ha en lösning. Ja, men det finns ju en lösning. Det är ju bara så. Det kommer bli så ändå. Antingen, Japan är ju i princip redan där. Jätteprivat säger de. Jo, men om centralbanken nu äger alla aktierna. Det här är frågan om att strukturera om funktionen av centralbanken. Och privatiseringen av banksystemet, den är som, ska vara som bortblåst liksom. Det måste, alltså det allmänna betalningsmedlet är en allmän funktion. Det behövs inte sånt där. Och idag, speciellt inte i dagens läge. Och ja, om man inte fattar det där liksom att skjuta in kapital i balansräkningen, att det i princip innebär att man förstatligar de här. Det är ju liksom inte svårare än på så sätt. Alltså, det här kommer inte gå att ändra på något sätt. Alltså det är inte så att det finns någon slags jävla överlönsamhet i det här som, alltså det är kostnaden för betalningsmedels närvaro i cirkulation. Det är det som knäpper alltihopa. Det är liksom där vi sitter nu. Och det här tar de upp på skolan väldigt ofta.
Nej. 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 Jag blev ju lite... Ja, vad syftar du på liksom? Nej, nej, nej. Nej. Och det är väl så det fungerar. Nu är de ju stängda. Ja, just det. Precis. Finns, ja, det är corona. Finns ingenstans att ta upp det längre, nej, heller om det skulle vilja. Nej, precis. Och det är liksom som det är. Ja. Och det här är ju då en rätt intressant grej, att då börjar folk skrika om kommunism alltså. Och jag tror att det är nog ganska... Det ligger en stor fördel i att vi låter bli och tjafsa om ismerna nu. Och att vi istället kanske försöker hålla oss till sakfrågorna, vad egentligen funktionellt för ett samhälle. För vi måste ju bestämma oss, antingen ska vi konkurrera om allting med varann, det vill säga utslagning då. Eller också ska vi ha ett samhälle, och då kanske inte är vinstmaximering är det bästa drivmotivet. Men det spelar inte så stor roll vad det heter för ism egentligen. Nej. Det är ju... Men nu är det ju så att nu hänger de upp sig på ismerna, och då låter all kraft går åt att tjafsa ismer emellan, för ingen vill diskutera i sak. Va? Och det där är ju liksom, det är bottenlöst helt enkelt. Det är värdelöst sådär. Mm. Och nu har man tagit upp då i Svenska Dagbladet med en hel radda med, vad ska jag säga, ja, seniora typer i de här ekonomiska sammanhangen. Och det väl innebär väl ungefär att man har inte så mycket längre att komma nu då. Nej. Och jag kan säga så här, att 2008 tror jag att det var, eller kanske var 2006, på ett seminarium i Almedalen så hade jag den här diskussionen med Lars Calmfors. Och ja, han var väl tvungen att erkänna då att jag hade väl rätt i det här, men han hade i alla fall ingen idé om hur man skulle rädda det här inom ramen för systemet, eller som det så vackert heter, valutaregimen. Mm. Och valutaregimens främste expert i det här landet, han heter Rickard Friberg. Han är för övrigt gift med finansminister Magdalena Andersson. Rickard Friberg, han har Jakob Wallenbergs professur på Handelshögskolan. Och vi har liksom ett jävla skämt alltså. Ja, ja, det är som det är liksom med den saken. Vi, ja, så att Magdalena sorterar under det här gänget som, ja, Torsten och Tin inte stödde då, alltså inför det här valet då 54. Så det får man väl förstå, det går lite igen va, så att säga. De sålde sig redan då, det vi tog upp det där för att visa att det är så här det fungerat hela tiden. För de som nu till äventyrs faktiskt tror att det var, eller har varit på något annat sätt, att det var bättre förr. Det var inte ett skit bättre förr. Då hör jag ändå till saken att, som precis som jag nämnde, att Torsten och Tina var alltså inte nians mest moraliska människa liksom. Han låste in Haiby i Tyskland helt enkelt. Han hade ju bra kontakt med grabbarna i Tyskland. Det hade ju alla för övrigt sådär. Så det var ingen fara med den saken. Ja, och det här är det viktigaste för det svenska folket, ekonomin alltså. Det finns ingenting som är så heligt och dyrt som plånboken. Och det kommer de få lära sig att värdera om ganska snart. Ja, det var väl ungefär det. Jag tror väl vi nöjer oss med det. Nu svimmar väl alla. Nu ska vi bli kommunister allihopa, så kommer de skrika nu alltså. Det ska vi alltså inte, va? Vi diskuterar i sak, och det är bara den här lösningen som återstår. Alltså det finns en övervärdering på alla finansiella instrument globalt, och den har funnits där ungefär sedan 1913 kan man säga. Och det här var till och med så komiskt att Dagens Industri gick ut idag och sa att vi sticker ut här i Sverige. Vi har haft 120 års jättebra börsuppgång på aktierna. Och liksom, ja, man kan säga så här att en missprissättning på aktier i 120 år, då är det som finansiell tillgångsprisinflation under dem. Och nu ska den här verklighetsanpassas. Ja. Och enda sättet att hantera det är alltså att staten hanterar de här jävla övervärderade aktierna. Och sen är det bara stryka ett streck över hela skiten. Ja. Och för det här inte ska upprepas, så kan vi inte ha samma system. Det här är inte skitsvårt. Nej, jag tycker inte det heller. Det är konstigt. Ja. Ja. Men ingen politiker vill ta upp det här. Nej. Nej, men det är, ja, det säger sig självt också lite grann. Att de ja, men så, som du säger, jag är gift med den som är gift med det. Alltså, de är ju inavlade hela bunten, känns det som. Ja, lite så. De är ju bara med varandra. Ja, lite så. Ja, med det önskar vi en trevlig och högtidlig och andäktig söndag.